nummer 159, Anders Beijer. Nummer 160, Imad Al-Suhaili. Jag hoppas du uttalar det rätt. Nummer 161, Andrei Fruktovski. Och nummer 162, Monir Hejazi. Kom igen alltså! Va Sebastian! Då får jag be er att vända ryggen till och med så här ryggen för domaren. Sebastian! Snyggt Mattsson! Och vi vänder fram igen i en front pose. Då ska vi börja med de fyra första poserna. Jag vill ha en dubbel biceps framifrån. Biceps igen. Kom igen! Och vi går över i en side chest. Det går över i en dubbel biceps bakifrån. Och över i en sista posering, mage, ben. Tack så mycket killar, då kan ni gå tillbaka i samma ordning som det står. Sida av krysset. Se till så att han har lite utrymme att röra er på. Vi börjar med en första dubbel biceps framifrån. Vi går över i en side chest. En dubbel biceps bakifrån. Och sista posen, en mage-ben-posering. Då tackar vi så mycket där. Killar, ni kan komma tillbaka och ställa er här på vänster sida om scenen i numerisk ordning. Kom igen! Snyggt Mattsson, ha kul!
Tänk på, även om man inte står i mitten så tittar domarna ibland, så det är viktigt att man syns. Vi börjar med första kvartsvändningen åt höger. Nej, sluta. Nej, sluta. En kvartsvändning till åt höger. Visa ryggen mot domarna. En kvartsvändning till åt höger. Snyggt bröst! Och en sista kvartsvändning åt höger. Visa fronten. Vapen Sebastian! Och vi går vidare till de obligatoriska poserna. Vi kör en dubbel biceps framifrån. En latsbredd framifrån. Ja, flytta! Ja, Anders! Linsmattor! Det går att bli en side chest. Fint! Jag håller i här, Sebastian, va? Dubbel biceps bakifrån. Och en latsbredd bakifrån. Bra Sebastian! Håll i den bak! Vi går över i en tricepsposering. Och även en slutlig magben. Håll i benen, håll i benen bak! Då tackar vi så mycket där. Ni kan gå tillbaka och ställa er där. Och för den andra särbedömningen nummer 156, 159 och 162. Vi tar första kvartsvändning åt höger. Kom igen, det var kul. Hej. Och en kvartsvändning till åt höger. Och en kvartsvändning till åt höger. Och en sista kvartsvändning åt höger. Går över i en dubbel biceps framifrån. En latsbredd framifrån. Över i en side chest.
Vi tar en dubbel biceps bakifrån. Över i en lat spread bakifrån. Bra Anders! Valfri sida för en tricepsposering. Avsluta där med mage ben posering. Då tackar vi så mycket där. Så samlar vi ihop alla som är gemensamma här. Nummer ordning först, sen rör du nummer 161, Andrej Fruktovski. Och nummer 162, Monir Hejassi. Luta lite snabbt. Vi börjar med en första kvartsvändning åt höger. Sebastian! Och en kvartsvändning åt höger. Stick Mattsson! En kvartsvändning till åt höger, visar sida mot domare och publik. Och en sista kvartsvändning visar front mot domare och publik. Så hejar vi på dem lite. En dubbel biceps framifrån. Lat spread framifrån. Snyggt Mattsson! Vi går över i en side chest. En till där! Bra! Bra Ibba! Vägen är Sebastian med! Bra! Snyggt Mattsson! En dubbel biceps bakifrån. Bra Ibba! Lat spread bakifrån. Bakre sida för en tricepsposering. Och slutligen mage ben. Maestro vill höja musiken lite, kör vi en pose down. We'll be right back.
en gång till. Nu är det ordning på en samlad linje. Kan ställa er i en frontpose. Benen bra! Snyggt Mattsson! Se om domarna börjar bli klara. Kul, kom igen! Ut med laxen, ut med laxen, va? Ja, där! Jag inväntar tumme upp, men under tiden ska vi lira lite på de här grabbarna. Sådär ja, då kan ni lämna scenen. Jag har precis där på det, jag är redo. Det är fria program på agendan. Thank you.
på. Vi går vidare till femte platsen med 45 poäng. När vi har trasslat ut medaljerna. Där har vi. På en femteplats med 45 poäng har vi atlet nummer 150, Patrik Jennerkrans. Vi får rop här från publiken. Le Anders! Anders! Där är det. Vi går vidare till fjärde platsen. Med 36 poäng. Och på en fjärde plats har vi atlet nummer 160, Imad Al-Sahaili. Första pokalen, tredje platsen. Där har vi en atlet med 24 poäng. Och det är atlet nummer 157, Sebastian Mats. På en andra plats med 23 poäng har vi atlet nummer 161, André. Och med andra ord, ja, Le Anders. På en första plats med 9 poäng har vi att leta med 154, Anders Tillerborg. Snyggt, Sebbe! Bra jobbat, Sebbe! En stor applåd för allihopa. Så flyttar vi upp ett av två affiliater i motbiten. Applåderar till ökarna. Sexa, tack så mycket! Ett av två affiliater kvar i mitten. Anders, Anders lyssnar på familjen och ler och kör en segerpost.